kort om varför vi ens håller på med de här frågorna. Vi pratade om hur det kan användas. Vi pratade kort om vad är DMT, vad är drivmedelstillägg. Men också kommer vi försöka knyta ihop säcken och prata om hur kalkylering och indexering hänger ihop. Och sen tar vi lite men vanliga frågor och funderingar kring SO-index eller index generellt. Vad det är och kanske lite om vad det inte är också. Jag som pratar heter som sagt Johan Lundmark och jobbar framförallt med området transportekonomi. Och tänkte att både Annika och Frans kan ju kort få presentera sig också. Annika. Nu ska vi se. Så, Annika Petersson heter jag och jobbar som branschföreträdare på Sveriges åkeriföretag Skaraborg. Jag är alltså stationerad i Mariestad då. Och jobbar som sagt var väldigt, väldigt mycket med index, särskilt senaste året då. Ja. Och så har vi med oss Frans också. Yes, Frans Bäckman, jobbar som branschföreträdare, sitter i Falun, gör jag. Och tillsammans med Annika och Johan så jobbar jag med transportekonomi då. Och där ingår SO-index. Exakt. Och inledningsvis bara varför vi ens gör det här. Det här är en av huvudanledningarna till att vi har en branschorganisation. Det är ju att det ska handla om att medlemskapet ska ge ökade förutsättningar för bättre lönsamhet. Vi ska jobba för en lönsam, attraktiv bransch. Där är indexen en stor del av det uppdraget. Vi har såklart mycket annat också, men det är det är kärnan i mycket av det vi gör, att ha en bra förutsättningar för att driva företag egentligen. Men det vi också går mer och mer mot är att prata om hela ekosystemet kring transportekonomi. Det hänger ihop det vi gör i hela vårt ekonomiska arbete. Vi brukar visa det på det här sättet, att vi tänker att sen kan man använda Excel eller vad det nu är, men det finns en grund som är en kalkyl där du har koll på ditt företags förutsättningar, ditt kalkylerade pris eller vad det kan vara, där vi målsätter, mäter, drar slutsatser och egentligen utbildar oss för att göra ännu bättre kalkyler nästa gång. Men den står ju verkligen inte ensam, utan vi behöver följa kostnadsutvecklingen via index. Det vi inte kunde förutse när vi gjorde kalkylerna, eller där vi inte har möjlighet att ta höjd för det i priset. Men vi behöver också vara duktiga på att faktiskt skriva in det i avtalen tydligt. Vad vi reglerar, när vi reglerar, vad som är baspriser, vad som är avläsningsmånader, allt sånt. Men det finns också mycket annat som ingår i hela affären, och det tycker vi är jätteviktigt att ta med sig även när vi pratar index, att allting sitter ihop. Och det är också viktigt att förtydliga att vi som branschorganisation har ju inte något. Vi jobbar inte med någon typ av prisbildning på marknaden, utan vi hjälper ju företag att göra ett så bra jobb som möjligt på egen hand. Och just där är ju att följa kostnader och kostnadsutvecklingen en stor del. Så det vi tänker prata om egentligen, dels hur indexen är uppbyggda, alltså typtransportserierna. Vi kommer att prata om vad som mäts, alltså kostnadsslag. Vi kommer att prata en del om vad som inte mäts också. Vi kommer att nämna lite grann hur det går att ta fram vilka typ transportserier som passar just ditt företag och vad som är lite viktigt att tänka på. Och varför vi ens jobbar med index, det är egentligen för att behålla samma kostnadsnivå under en avtalsperiod. Det är det korta svaret. Det lite längre svaret kommer vi förhoppningsvis kunna svara på under dagens presentation. Men
Det är ju för att ha en neutral faktor i ett avtal. Och just i begreppet index, självklart för många, men det är ändå bra att nämna att det handlar ju egentligen om ett värdestorlek i förhållande till ett annat värde. Det är utveckling, kostnadsutveckling. Inte så mycket annat egentligen. Och det index egentligen gör när vi pratar i det här forumet är att vi mäter kostnader av olika slag. Till exempel bränsle och förare som två av de absolut största kostnadsposterna för ett åkeriföretag. Men vi mäter dem över tid. Det är det index gör. Mäter kostnadsutveckling av olika slag över tid. Och det ska användas för att reglera oförutsägbara kostnadsförändringar inom en avtalsperiod. Och det är ju inte en vad säger man, det är ingen prishöjning, utan det är ju inte heller en prissänkning för den delen, utan det är en kostnadsjustering som det används till, och det kommer vi in på mer senare. Rent praktiskt så är det SCB som gör de här kostnadsmätningarna eller informationsinhämtningen. Det är för både köpare och säljare skull hemliga uppgiftslämnare, men metoden är ju förutbestämd. De mäter runt den 15 varje månad, så det är inget genomsnitt, utan det är en mätning de gör. Sen levererar de den statistiken till oss den 25 varje månad. Vilket innebär att både mätningar och redovisningar är inom samma månad. Och det är ju, som vi skriver här också, unikt, för det är ganska vanligt att det släpar ganska mycket mer än så här. Så. Men varför, Frans, varför pratar vi om risker? Jo, varför gör vi det? Jo, men jag tycker väl att inledningsvis kan man ju säga det som du har sagt här. Att det är ju liksom, vi försöker pricka avtalets grundförutsättningar och behålla dem under avtalsperioden. Och när vi pratar risk, alltså, det är ju så att vi kopplar på ett index för att kunna, för att vissa saker kan vi liksom inte förutspå. Det är svårt i varje fall att förutspå. Och skulle vi till exempel behöva räkna ut och försöka gissa på vad dieselpriser är inom 3 år under en 3-årsperiod eller däckpriser eller liknande. Ja, då innebär det att vi måste ju egentligen lägga på en riskpremie på priset. Alltså en mycket högre marginal då. Om vi leker med tanken nu att det är väldigt volatilt, vilket det faktiskt har varit på några av de här kostnaderna under det här senaste året åtminstone. Och det gör ju då att när man kopplar på ett index så säger man att ja, men vi lägger risken i indexet. Alltså de här grejerna som vi har svårt att gissa oss till när vi skriver vårt avtal, när vi gjort våra kalkyler, det vill vi koppla på ett index på. Och det är alltså så man hanterar risken. Och beroende på hur ofta man då sen säger att man stämmer av gentemot index, alltså hur ofta läser man av och gör justeringar utifrån index, det beror då på, alltså tiden däremellan är också en risk. Alltså vad kan hända under tiden? Kan det vara så att jag, saker och ting går upp väldigt mycket i pris, så jag måste ligga ut ett halvår om jag har halvårsvis eller 3 månadsvis eller månadsvis då. Så att ju tajtare man får det, ja, desto lägre risk tar man då när man har kopplat på ett index. Så att det är ju liksom också det med dels det och sen avtalslängden då. Om man säger det prisklausulen i varje fall, så är ju det precisionen av själva indexet. Alltså när man har kopplat på ett index och sen följer ett index. Man gör en kalkyl, kopplar på ett index och därifrån så börjar man ju egentligen då lite gissning också. I och med att ett index är lite grövre drag. Sådär. Så det jag pratar om här, det är alltså hur långa perioder är det rimligt att man kan ha ett index på då? Och det beror ju lite på vad som händer på marknaden också. Sådär. Och om det är dessutom någonting i kostnadsdrivarna som förändras under själva perioden. Alltså att det är längre att köra eller någonting liknande som måste hanteras. Men vi kommer nog prata lite mer om just kostnadsdrivare senare. Mm. Men jag tycker att inget sånt här webbinarie är komplett utan att man har en graf
Eller hur, Johan? Nej, men så är det. Ja, men så här, varför har man ett sånt här typ transportindex som vi har en serie då? Nu har jag tagit en sån här långväga distribution som referens. Men alternativet, om man skulle liksom se på de officiella statistiken, så är det alltså ett konsumentprisindex, ett KPI då. Det är alltså det andra alternativet som finns om man pratar index. Och då ser ni att skillnaden är ganska stor gentemot en sån här snittvärde på en ICA-kasse typ. Och själva transportserien för att få produkterna till ICA, om man säger så då. Så att, ja men kortfattat är det ju så som det här går till va. Så att här emellan så skulle man egentligen säga då att att man kopplar på ett index just för att ett mer precist index som är de här lastbilstyptransportserierna då. Känns ju rimligt med tanke på det ni ser framför er, tycker jag då. Så. Om vi går vidare då. Du var inne på liksom med index i avtalen. Alltså, det känns ju som att index har blivit väldigt vanligt. Alltså nu pratar vi våra typtransportserier. Att det är väldigt vanligt att man har dem kopplade på sitt avtal. Men där är ju också viktigt att poängtera, som jag var inne på. Jag snuddade på ämnet kostnadsdrivare. Alltså det handlar ju om att också följa upp uppdragen och se. Har någonting förändrats som inte indexeras? Sådär. Visst kommer vi att prata lite mer om kostnadsdrivare och löneglidning och sånt där sen. Så att, ja, men det gör vi. Vi lägger det som en cliffhanger. Ja. Men det som är viktigt att säga avtalsmässigt, det är ju att varför lägger man på ett index? Jo, det är för att man vill behålla balansen mellan köpare och säljare när man ingick i avtalet. Alltså som vi har sagt, behålla grundpriset. Man vill liksom hamna så nära som möjligt på det som man var överens om. Det här tyckte vi var schysst. Och det ska vi liksom neutralisera. Sådant. Och att man inte ska behöva ta den här risken för kostnadsökningarna. Alltså inte lägga på en riskpremie helt enkelt. Så det är det. Vad brukar vi säga då? Index kan inte rädda dåliga affärer. Alltså har man räknat fel, då gör index det det ska. Ja, men då kommer det att behålla samma dåliga affär och samma fel. Med det vi har sagt, att vi vill behålla de för, liksom, förutsättningar som var vid avtalet. Index har egentligen ingenting med priset att göra som sådant, och då menar vi att det är liksom en utveckling av kostnaderna som man har då, utpekade kostnadslag sådär. Och det är ett hjälpmedel som ser till att den här ersättningen, offerterade priset helt enkelt, följer kostnadsutvecklingen. Och då har vi några kostnadslag som vi kommer gå igenom alldeles strax för att då liksom på något sätt göra en verktygslåda av saker och ting som ingår i en transport. Då. Vinst är ju inte ett kostnadslag som sådant, men själva vinsten regleras ju med indexets utveckling. Så. Att knyta ett indextal till avtalets start, mäta förändringar, utpekade tillfällen. Alltså det var det som jag pratade om, att hur ofta läser man av avläsningsmånad. Och procentuella skillnaden i affären. Och det här är ju då alltså mellan två olika perioder. Som Annika kommer gå igenom lite senare. Vad gäller då med snitt och liksom stickprov och sådär. Och det vill säga, ja, the basics. Man ska inte flytta på en basmånad. Varför har vi en basmånad? Oh, jag har sagt det 4 gånger nu. Det är för att vi vill behålla det ursprungspriset som vi hade. Alltså det är det som index syftar till att göra. Och egentligen faktiskt det enda. Så att det är därför man inte flyttar runt en basmånad. Så, utan gör man en ny basmånad, ja men då är det ett nytt pris som man har kommit fram till. Så. Ja men exakt. Och nu har vi pratat lite övergripande kanske kring index. Och Annika, nu är det dags för att faktiskt prata om Hur gör man då? Ja, vi ska gå igenom lite. Vi kan ju börja med att kika. Hur är indexserierna uppbyggda? Vad är det som bygger dem? Om vi tar nästa slide där.
så ser vi någonting som vi kallar för kostnadsslag. Och det här är det som bygger indexserierna helt enkelt. Det här är det som SCB i nuläget då mäter. Mm. Och det är förare, drivmedel, lite olika slag, avskrivning, ränta, fordonsskatt, administration och övrigt, däck och reparation. Och ni kommer att se sen, vi har AdBlue också, men de är ännu inte, det är inte med i typtransportindexen. Det kom för ett år sedan ungefär, i och med att nu för tiden så är det ju ganska hög förbrukning av AdBlue jämfört med när typtransporten kom 2008. Och de har ju också kraftigt ökat i pris då. Vilket har gjort då att vi ansåg och vi fick många önskemål om att man skulle ha ett kostnadslag med, som heter AdBlue då. Så det mäter vi och man kan ju då reglera det vid sidan av. Men de här ovanför AdBlue då, det är det som så att säga innefattar, det är det som mäts. Och ni kommer få se sen bilder då på hur indexerna är uppbyggda. Och det är de här tre delarna då. Och det är förare som ni ser överst, drivmedel och sen resterande där då, avskrivning, ränta, fordonsskatt, administration, övrigt, däck och reparation. Det är hopklumpat till en tredjedel. Så att det är de tre delarna som typtransportserierna är uppbyggda. Vi tar nästa bild. Och det här är ju då en ganska viktig fråga. Då. Vilket index är rätt för mig? För indexet ska ju då spegla transporten, uppdraget som man har avtalat om. Och då är det ju ganska viktigt att man ändå kommer så nära sanningen som möjligt. Nu är inte index en exakt vetenskap. Det är ganska viktigt att ha med sig. Men det är ändå ett rimligt sätt. Eller ett sätt att få kostnadsersättning på en nivå som är rimlig, brukar vi säga då. Och de här indexserierna då är de som vi kan välja då i programmet SO-index. Och vi ska gå in lite djupare på det. Nästa bild har vi lite mera beskrivningar. Du kan klicka fram alla på en gång, tänker jag. Så vi går inte in i detaljnivå här. Det är en kort beskrivning här av de olika indexserierna. Men viktigt är att man inte hänger fast för mycket vid vad de heter. Utan det är egentligen vad de innefattar, hur de är fördelade som är det absolut viktiga. Det här kan vara en bra vägledning. Och det här pratar vi ju snitttransporter hela tiden då. Så att i vissa fall så kanske en långväga distribution ändå motsvarar innehållet av partigods till exempel. Eller det kan vara en tank och bulk som egentligen är skogsråvara eller vice versa. Så att man måste titta på innehållet då. Och hur gör man det då? Om vi kikar på nästa bild där. Det här är då en bild ur programmet SO-index som visar andelarna. För indexserierna är ju uppbyggda av de här tre delarna som ni ser i kolumnerna där. Förare, drivmedel och övrigt. Och det var ju det vi gick igenom, kostnadslagen, vad allting innefattar. Här har vi då en bild ifrån april 2022. Så här såg fördelningen ut april 2022. Med de olika fördelningarna då. Vilket gör att det är ganska lätt då att se vilket index är det som, eller indexserie är det som speglar just det här uppdraget. Och vi kommer att gå in lite närmare i slutet på det här webbinariet, hur vi, när vi pratar om kalkylering, hur vi enkelt kan få fram just mina kostnadsandelar för att ha någonting att jämföra med, att titta på det här då. Men just den här bilden, den kan man få fram
i princip alltså vilken månad som helst från 2008 och fram till nu, februari 2023, som är de sista siffrorna som ju kom igår då. Mm. Så den här är riktigt bra faktiskt. Och ska vi ta nästa? Avtalet snuddade Johan med lite grann när vi såg vårt sätt att arbeta i Sveriges åkeriföretag. Just avtalet är ju så oerhört viktigt, för där fastställer man ju då vad är det för basmånad som ska gälla. När ska index läsas av? Vilket index är det som gäller? När ska det regleras? Och hur stor andel av indexet är det som ska regleras? Och här har vi skrivit 100%, för ganska många avtal har tyvärr då en lägre andel. Att man justerar endast 80%, eller jag har sett 60% och 50% också. Det är ju så att alla avtal är ju ge och ta. Och det här kan ju vara en orsak till att det står lägre än 100% av indexjusteringen. Men det är viktigt då för er när ni sitter i avtalsförhandlingar att ni vet exakt vad det är som konsekvensen blir om ni ruckar på någon del då. Så vi vill trycka på er massvis med kunskap här så att ni har bra på fötterna då. Mm. Och det här är ju jätteviktigt, för vi som sitter här i supporten, vi får ju i princip dagligen frågor om, man kan ringa och fråga, vad är det för index som gäller, vad ska jag sätta på fakturan nu? Ja, alltså det är ungefär hur långt är ett snöre? Man måste veta alla de här sakerna, så att man måste ha tydliga avtal. Och här kommer ni in också då, för att okunskapen är jättestor. Inte bara bland, man pratar om att åkare har dålig kunskap om det här generellt sett. Och visst är det så, men det är också så att transportköpare har också ganska dålig kunskap. Och många avtal är undermåliga. Tyvärr så är det så. Och det är ju inte liksom av fri vilja, utan det har så att säga blivit så, kan man säga. Mm. Om vi går vidare då, så ser vi en bild ifrån SO-index. Och där ska vi väl också koppla upp oss lite senare idag för att kunna se, att ni får se i skarpt läge då. Men här är olika flikar som man kan hämta information av olika slag. Vad man vill få ut, statistik eller om man vill titta på någonting så. Det är väldigt lättöverskådligt, väldigt lätt användarvänligt. Vi får ofta positiv feedback över att det är väldigt lätt att hantera programmet och få ut det som man önskar då. Och nästa bild där visar en printbild ur det här programmet då. Och här ser man väldigt lätt en mängd information. Man ställer in i rullistorna då vilket bränsle, vilken indexserie. Och då ser ni under där, så är det ju de här tre delarna som vi pratade om. Förare, diesel i det här fallet, och andra kostnader. Vi har nästa kolumn med basmånad. Man ställer in år och månad. Och man får då alla uppgifter som gäller just det året och den månaden då, basmånaden. Och även avläsningsmånaden då, när det ska läsas av. Och vips så har man då indexförändringen, i det här fallet 6,8%. Och sen har vi de här andra respektive då. Vi ska gå in på det också mer i detalj här om ett par bilder. Och den här bilden säger väldigt mycket som ni kommer att få se, så det är väldigt användarvänligt där. Vi kan ta nästa bild, så ska vi se de mer praktiska matematiska formlerna. För det är inte svårt egentligen att räkna med index. Den matematiska formen är precis just så som det står här.
indextal nu minus indextal då dividerat med indextal då, och då har man den här förändringen. Det är ju alltså förändringen i förhållande till ursprungsmånaden då. Alltså den här är ju väldigt pedagogisk kan man väl säga. Alltså avläsningsmånad minus basmånad delat med basmånad. Den här bilden har jag skickat till jättemånga medlemmar för den liksom är så enkel. Och vi kan ta nästa bild så kan vi se lite inringat vad vi har de här då. Och då ser ni det. Den blåa då, index avläsningsmånad minus den röda ringen. Index basmånad och så dividerat med basmånaden. Och då får vi förändringen där i den gröna. Och den som vill kan väl ta upp sin mobil och slå de här siffrorna. Så kan ni se. Så brukar jag själv göra när jag kollar på nya grejer. Det är ett pedagogiskt sätt att se att det faktiskt stämmer. Så. Vi lämnar några minuter här så ni får prova. Det tycker jag. Prova er fram lite grann där. Jag vill tro att ni har testat detta lite grann. Man kan också läsa av drivmedelstillägg på den här bilden och det kommer vi alldeles strax att gå igenom. Men här ser vi alltså den totala indexförändringen då. Och vi kan ta nästa bild. Ja, vad händer? Byta indexserie mitt under ett avtal, går det? Ja, det går. Och det händer ju mellanåt att en indexserie avslutas och av olika skäl då. De här indexserierna måste ju hela tiden utvecklas, samhället utvecklas och därigenom måste det här liksom hänga med. Och just nu så tittar vi ju faktiskt på indexserierna så att det var så att säga dags för det, även om det nu är en hysterisk tid som vi lever i så pågår det arbetet just nu. Men det man gör då, det är att indexserierna måste gå omlott. Det vill säga så, i det här exemplet då till exempel en basmånad 2020-01. Och sista avläsningsmånad 2021-12. Då slutar indexserierna. Man tar alltså att multiplicerar indexförändringen med baspriset. Och då får man ett nytt baspris. Som man tar med sig då in i den nya indexserien. Men då måste de här index sista avläsningsmånad och första basmånaden i den nya serien gå omlott. Så i det här fallet då så blir ju sista avläsningsmånad 2021-12 och den första basmånaden då i den nya indexserien 2021-12. Nu ska vi se, var det någon fråga vi skulle ta emellan här eller? Det stämmer bra det. Johan Samuelsson, Åkeri. Vi saknar LBG i drivmedelsvarianter. Hur använder vi det? Det finns ju LBG som ett kostnadsslag och just nu så håller vi på att titta på att få in dem i indexserierna. Och jag vet inte, egentligen Frans är väl mer up to date. Det är som du säger, vi håller på. Alltså det handlar ju om att vi ska göra en typ transportserie rätt och slett. Som inkluderar gas då, som en drivmedelsandel då, om man säger va. Och där håller vi just nu på i första skedet med en långväga distribution då, och jobbar oss utifrån det. Så att i första skedet är det som kommer släppas, att man kan lägga på LBG på långväga distribution. Och sen fyller vi på allt eftersom. Men det kommer förmodligen att kunna ske relativt kvickt då, att det finns en sån på plats. Och det kommer ni se på det viset, att det finns en LBG-knapp där då, när det är färdigt.
Nöjd med det svaret, Johan? Tyst accept. Nej. Nu fick vi igång mikrofonen. Ja, Johan här, ja. Jo, men nöjd med det, men jag vill konstatera att vi ligger lite efter marknaden och verkligheten i och med det. Vi står ju nu inför en beskattning som kanske slår i drift, vilket kommer höja våra kostnader jättesnabbt. Och därmed hade det varit fantastiskt bra om vi haft knappen LBG och etablerat mot våra kunder. För vi hamnar i kläm. Precis. Och det är väl också därför som vi känner att vi trycker ut det i steg, om man säger, typ transportseriemässigt sådär, så att vi kommer ändå kunna få ut det. Så det finns ju, som Annika säger, så är det liksom LBG-kostnadslaget finns ju, alla de andra finns, alltså det är vårt jobb att sätta ihop det där till typ transportserie och liksom förankra och se till att det är korrekt liksom. Vi vill inte heller släppa det, och så är det tokigt, ogenomtänkt och förhastat. Så det är det som egentligen tar lite tid att förankra och få till kalkylerna, och så att vi känner oss trygga med att det här ska kunna hålla ett tag då ändå. Så. Det har ju inte varit statistiskt underlag. Vi har ju pratat om detta faktiskt, ja, år kanske inte, men i alla fall diskuterat det löpande. Och det är viktigt då att man har ett statistiskt underlag som säkerställer att det är en bra grund att stå på också. Mm. Det känns bra att det är prioriterat. Mm. Härligt. Vi fick ytterligare en liten fråga nu från Mia Klinteroth. När beräknar ni ha det på plats, inom 3, 6 eller 9 månader? Hon köpte inte min politiska svar här. Så fort vi kan. Det är svårt att lova. Men alltså, på riktigt. Alltså, vi jobbar för att släppa det relativt omgående, ska jag säga. Så. Alltså, stöter vi inte på patrull, så inom 3 absolut. Så. Men förmodligen fortare. Ja, men man kan säga att målsättningen är att släppa det inom 3 månader. Men ja, utan att lova någonting, så är det är prio 1 just nu. Ja, men så är det. Och vi gör det vi kan för att få det igång så snart som möjligt. Inga fler frågor just nu. Jättebra att ni frågar, måste jag säga. Vi vill ha engagerade deltagare. Superbra. Ska vi gå vidare? Snacka lite om drivmedelstillägg då. Vi tar nästa bild då. Vad är det? Jag brukar säga att ordet drivmedelstillägg, det betyder så olika för olika personer, företag, organisationer, branscher till och med. Det finns nästan lika många olika sätt att jobba med drivmedelstillägg som det finns avtal. Nu överdriver jag, men det finns väldigt, väldigt många olika sätt att jobba med det. Och vi som sitter i supporten, det är liksom det första man får försöka bena isär när någon ringer och frågar om hur man kan jobba med drivmedelstillägg. Vad menar man just? Vad menar just den här personen med det? Hur jobbar man just här med just med drivmedelstillägg då? Och vi ska visa lite grann hur man kan jobba med det i SO-index. Och det finns som sagt en mängd andra sätt också då. Man kan knyta drivmedelsandelen till en specifik bränsleprislista. Väldigt vanligt inom skogen, och många av de större speditörerna, de har namnet drivmedelstillägg, fast det kanske omfattar så mycket mer än just drivmedel. Så att där kanske man ska se det mer som ett tillägg på en prislista. Så att det är väldigt, väldigt olika då. Men vi ska beskriva ett sätt här som man enkelt kan få fram ett drivmedelstillägg då i programmet SO-index då. Så vi kan ta nästa bild. Och det är ju svårt då på ett sätt, men ändå inte, och ganska självklart. Drivmedelstillägg
ska ju motsvara förändringen av drivmedelskostnader under avtalsperioden. I och med att det är så volatilt så har man ju ofta ett drivmedelstillägg. Och precis som Frans och Johan pratade här om tidigare, så får man ju titta på det här då, hur ofta ska man ha drivmedelstillägg, och det är viktigt att det står i avtalet där också då. Kan vi ta nästa? Och inte heller här är formeln svår, den matematiska formeln. Många gånger så tänker man ju att matematik är lika med att det är klurigt som tusan, men det är ganska enkelt egentligen. Vi pratar om drivmedelskostnadsförändring enligt index gånger drivmedelsandelen. Alltså så enkelt är det. Och vi ska titta på hur lite mera i detalj då, så att alla hänger med på vad det är då. Här har vi ett exempel. Ett uppdrag där priset vid start är 8000 kronor. Och i det här exemplet kostar då diesel som förbrukas 2000 kronor. Det betyder att drivmedelsandelen är 25%. Alltså 2000 genom 8000, 25%. Om då drivmedelskostnaden stiger med 40% så betyder det att åkaren förbrukar diesel för 2800 kronor. Tillägget i kronor är då 800. 800 kronor i förhållande till ursprungspriset 8000 blir ju 10%. Och ska man räkna ut det enligt den här formen då som vi hade på förra bilden och ni ser längst ner där. Då är det alltså drivmedelsandelen 25% sa vi. Gånger drivmedelskostnadens förändring som var 40% hade ju det stigit. Och det blir 10. Och här kan ju de som känner att man vill räkna själv också då. 0,25 gånger 0,4 är lika med 0,10. Alltså 10%. Så att det är inte svårt egentligen. Man måste bara knäcka koden med vad det innebär. Inga spontana frågor i alla fall. Vi kan ta nästa bild så visar det här exemplet också. Lite mer med staplar. Ni ser vid basdatumet när priset gjordes upp. Det här är alltså samma förutsättningar som i förra bilden. Priset var 8000 kronor och dieselns andel är 25% här. Och x antal månader senare så har dieseln stigit med 40% och är nu uppe i 2800 kronor. Alltså drivmedelsförändringen 40% gånger drivmedelsandelen vid basmånaden som var 25% och det blir ett DMT på 10%. Alltså ett tillägg på fakturan då. Och det är ju för att kompensera åkaren då i det här fallet med ökade drivmedelskostnader. Som Frans pratade om det här med ta höjd för risk och så vidare. Att vet man att man har täta drivmedelsjusteringar, då behöver man inte ta samma höjd för det här. Och det liksom löper på allt eftersom. Och man ska ju inte då se det egentligen som en prisökning. För att det här är ju ett sätt då att bevara den här kostnadsnivån som bägge parter var överens om när man ingick avtalet. För då var man ju överens om båda två med tanke på hur kostnadsnivån i samhället var just precis då. Och det är den kostnadsnivån vi vill bevara över tid. Tanken är ju inte att ni som är åkare och LBC:er ska stå för de här ökade kostnaderna när det sker i samhället. Utan det ska ju föras framåt till slutkund. Det är ju jag och ni när vi går och handlar som får stå för det här. Och sen får ju då regering och andra beslutsfattare ta ställning till att vi klarar av de ökade kostnaderna. Men det är ju en annan fråga. Vi kan ta nästa bild så kan vi se hur man kan läsa ut ur SO-index. Samma sak här. Vi pratade om den översta raden
med de gröna inringade rutorna. Superviktigt ett, det är ju indexförändringen i procent mellan basmånad och avläsningsmånad. Den pratade vi om för några bilder sedan. Och nu har vi pratat om drivmedelstillägg och vi pratade andel. Och det ser man här i kolumnen basmånad, den som är längst till vänster där. Då står det 31,3% som ju då är andelen. Man ser ju här i basmånaden att förare, diesel och andra kostnader har olika andelar. Jag är modell halvblind här, men det är 35% som är förarkostnader. 31,3% är diesel och 33,7% är de andra kostnaderna. Så är kostnadsfördelningen gjord i basmånaden. Och det blir ju alltid 100% då. Och när man då ser då de här 31,3, man liksom rycker ut dem ur indexet kan man säga, när man jobbar med drivmedelstillägg. Rycker ut andelen vid basmånaden. Hur stor andel av alla kostnader var bränsle, i det här fallet diesel. Och multiplicera med dieselns utveckling som är 7,5% i det här exemplet. Ni ser superviktigt två, andelen och förändringen. Och vi har DMT för vald period, 2,3%. Så man kan alltså läsa ut det direkt bara genom att ställa in i rullistorna. Index, bränsle, basmånad, avläsningsmånad. Är ni med? Mycket bra. Mm. Där kom det. Något? Ja, det kom en fråga från Johan igen. Uppfattar att AdBlue finns som kostnadsslag men ligger utanför indexserie DMT. Förstår jag rätt och varför läggs det i sådan fall inte in? Ja, det kom ju då för ett år sedan i januari 2022. Och det som man kan göra, det ligger inte i indexserierna, det är helt rätt. Det man kan göra då det är att man tittar bland sina egna kostnader. Hur stor andel är AdBlue? Och multiplicerar precis som ett drivmedelstillägg då med andelen, den andelen gånger förändringen då i procent. Och då har du ett AdBlue-tillägg kan man väl kalla det. Och vi tittar ju på det här förra våren, om vi skulle så att säga få in det lite snabbt i indexserierna. Men vi konstaterade att det skulle inte vara ihop med drivmedlet, för att man vet ju inte hur saker och ting kommer att utveckla sig. Och det, om man trycker in, om ni tänker er en cirkel på 100%. Och om vi har då drivmedlet i den här cirkeln och så ska vi trycka in AdBlue, då blir det ju en mindre mängd drivmedel. Så att det här är en ganska komplicerad fråga och det är inte helt lätt att bara trycka in någonting. Men det är självklart en fråga som vi har med oss nu när vi tittar på de nya indexserierna för att se, kan man få in det på något annat sätt? Kanske ihop med andra kostnader eller ska det ha en egen rad? Eller när man gör om allting för att få det nu uppdaterat i och med att samhället har förändrat, så är det här självklart en fråga vi har med oss. Men inget är klart än. Så. Nej, men precis, så vi kan väl tillägga det här när vi pratar om nya indexserier och sådär. Alltså, men det är ju så att indexserierna har funnits sedan 2008. Kostnadslagen har funnits sedan 92. Sådär. Visst att det har gjorts vissa uppdateringar och sådär, men det börjar ju bli läge tycker vi. Att se över och uppdatera både kostnadslag och få fram då eventuellt då helt nya indexserier. Allt eftersom. Men här pratar vi liksom inte under året utan lite längre fram då som det ligger. Men så det är det vi jobbar med, att få fram nya indexserier då. Så vet ni. Är det bra? Okej, svar. Ja. Vi kan ta nästa bild.
Det här är en fråga som vi ofta får. Hur gör jag då praktiskt med hur lägger jag till det på fakturan? Och vi brukar säga att gör precis som vanligt först och så lägg till en rad med drivmedelstillägg. Och så vad drivmedelstillägget då när det är avläst till exempel. Och som i det här exemplet då som vi hade med, nej det är inte samma exempel, men ett nytt exempel. 10 000 tar man här för transporten och drivmedelstillägget är 800 kronor och då lägger man bara på det på fakturan. Och återigen, det är ingen prishöjning utan det är en kostnadsersättning. Så att lika väl som drivmedlet går ju faktiskt ner ibland, vi glömmer ju det, men det gör det ju faktiskt. Och när det då blir ett avdrag på fakturan, då ska ni heller inte se det som ett prisavdrag, utan då har ju ni fått lägre drivmedelsfakturor helt enkelt och kompenserar kunden för det. Och det är för att bevara den här rättvisenivån. Och slutsatser, nästa bild kan vi ta. DMT bör ju vara då det säger sig vara ju rätt smidigt då. Att det är ett tillägg på drivmedelsandelen vid basdatumet. Det har alltid en relation till grundpriset. Grundpris, baspris, basmånad. Och DMT måste justeras om det totala priset förändras. Alltså om man gör ett nytt avtal, då kan man inte ha kvar det gamla andelen. Utan nytt avtal, ny basmånad, ny andel. Det måste alltid hänga ihop. Och det finns ingenting som heter något generellt DMT. Utan det måste alltid anpassas efter typ av transport, alltså andel bränsle. Så att man får specifikt för just det uppdraget som man har då. Mm. Det var det. Ja, men suveränt, Annika. Mm. Jag tycker att det är så, du är så bra på att förklara på ett pedagogiskt sätt. Det hoppas jag att många också tycker. Men det är verkligen. Och ska vi försöka sammanfatta det som vi har sagt hittills, så är det egentligen att det är kostnadslagen som bygger SO-index, så det är kostnadslagen som bygger typtransportserierna. Det är utpekade kostnadslag och det är inget annat än de utpekade kostnadslagen som SCB mäter och skickar in till oss. Och det är ju andelarna som Annika har varit så duktig på att förklara, det är ju de som också bygger ditt sätt att jobba med typ transportserie. Och för att underlätta det här så har vi ju funktioner i till exempel SO webbkalkyl som visar dig, om du gör en komplett kalkyl så visar den dina kostnadsandelar. Och det är ju för att underlätta för er eller för vem som än använder verktygen att faktiskt veta vart ligger jag och vad har det här uppdraget till exempel för specifika förutsättningar som gör att det kanske skiljer sig från något annat eller vad det nu kan vara. Men det finns verktyg i alla fall. Och jag vill verkligen bara återigen trycka på att det här är komplement. Alltså index hänger ihop med kalkyler och kalkyler hänger ihop med index. De står inte på egna ben men båda är ett minimum för att ha en affär, men de måste jobba tillsammans. Men sen handlar det mycket också om att vi måste jobba ännu mer med såna här saker som vi gör idag. Information, utbildning, vägledning. Vi pratar ju internt om att vi måste vidareutveckla transportindex.se till exempel med kanske mer förklarande material både för köpare och säljare av transporter. Så. Men hur hänger då kalkylering och indexering ihop? Och nu återanvänder vi Frans favoritord med kostnadsdrivare. Alltså, vi gör ju olika saker i kalkylering och indexering. Här får du gärna fylla på Frans när du känner för det. Men
när vi jobbar med uppföljning i uppdrag, när vi jobbar med efterkalkyler, det är då vi ska spåra vad är det som egentligen gör att någonting har kostat mer än det borde. Vad är det som har drivit kostnader i ett specifikt uppdrag? Index använder ju de här överenskomna kostnaderna vi hade för ett uppdrag eller för ett avtal eller vad vi nu har avtalat om. Index mäter inte hur många mil vi har rullat ett uppdrag eller hur många timmar någon har arbetat på uppdraget. Däremot mäter ju index kanske vad just den timmen kostar, men inte hur många timmar som gick åt. Och det är jätteviktigt att hålla isär för att faktiskt egentligen hitta vad är det som gör att ett uppdrag går som det går. Och det låter ju självklart, men ett index är beroende av en bra grundkalkyl och ett index kan inte rädda ett felaktigt grundpris. Och det är inte heller en prisjustering. Du får komplettera, Frans, om jag har missat något. Ja, men alltså, så är det ju. Mitt favoritord, kostnadsdrivare. Jag vet ju. Ja, men alltså, men jag tror att här kan man också nämna, alltså, när vi pratar sättet att använda index på. Alltså, för vi pratar ju här att du gör en kalkyl inför ett uppdrag. Vi säger att det är 3 år. Du har den kalkylen, du vill koppla på ett index för att ni vill justera risken parterna emellan då. Så använder man ett index. Man gör ju inte sånt som, alltså i skogen då, med skogstransporter som exempel, så är det väldigt vanligt att man använder index som någon form av måttstock på marknaden så att säga, va. Och jag menar bara där, när vi säger att index är grova, alltså det är grova tal ändå liksom. Det finns en liksom, vad ska man säga, generaliseringar som görs. Alltså bara det att ett skogstransportindex, det är ju både flis och timmerbilar. Alltså jag menar, bara där så är det ju ändå trots allt någon form av uppskattningar och så vidare. Så att den kommer ju inte att beskriva hur exakt det förhåller sig på din verksamhet, alltså på ditt företag eller i din affär. Det kommer inte att index att beskriva. Så från och med den första gången man har justerat med ett index, så har det ju blivit lite fel utifrån den exakta verkligheten. Så det är ett okej fel förmodligen. Men det som händer är att om man låter det felet hela tiden då löpa och utveckla sin affär och säga att ja, men så här är det. Det här är sanningen. Det här är branschens snitt eller vad vi ska kalla det. Riktigt så funkar det inte, för att det är ju er affär som utvecklas hela tiden på ett eller annat sätt, och kostnaderna rör sig och sådär. Så att ni kommer inte vara så nära. Och efter 5 år så kanske det där lilla felet på 0,2 har blivit liksom 2% eller någonting sånt där. För att det liksom bara löper på och det finns en snedfördelning och en förvridning i det hela. Det kan uppstå. Så att det är därför det är viktigt att liksom ta avstamp i nya kalkyler, så man räknar på nya förutsättningar som uppdraget ger då. Så, det vill jag få sagt. Och nu har jag sagt det. Ja, men det är jätteviktigt att ha med sig att det är en, men återigen, det handlar inte om att det inte, det handlar om att bara förståelsen för att det hänger verkligen ihop med att ta fram sina kostnadsandelar, men också förståelsen för att det är typ transportserier, inte typ fordon. Och man har ett väldigt, väldigt gammalt avtal, och det är inte helt ovanligt heller att man har fortsatt att indexera bara över lång, lång tid. Och inte kanske reflekterat över vad ingick egentligen i grundpriset. Och det är jätteviktigt att hålla men ha kontroll över sin egen kostnadsbild. Den relativa kostnadsandelen är ett jättebra hjälpmedel för det. Men inte allt, som sagt. Men vi tänkte försöka gå in lite grann på lite viktigt att veta också. Det blir ibland återupprepningar, men vi tror väl att det kan vara bra att faktiskt ta det flera varv så att det verkligen, verkligen blir bra. Och som Annika sa, det är ingen exakt vetenskap, men det är fortfarande en viktig eller en helt avgörande del i ett bra avtal. Som Frans sa också, det är ju det är inte den exakta förutsättningen i varje unikt företag, utan det ska representera
utvecklingen för branschen eller för den typen transportserien eller de uppdragen i grova drag. Och det finns ju alltid unika förutsättningar i ett företag som kan göra så att det inte alltid passar. Men det handlar om att ha ett sätt att få alltså en kostnadsersättning på en nivå som är rimlig. Sånt som vi inte kan styra över eller påverka när vi slutar avtal eller sånt vi inte vet så mycket om i framtiden. Men inte som en grund för en affärsuppgörelse. För det är inte jätteovanligt att vi får den frågan att jag ska in ett nytt avtal, vad säger index? Vad är mitt pris? Men den frågan borde man egentligen ställa sig när man har tagit fram sitt pris och säga vilket index ska jag nu använda i mitt avtal. Den vägen borde man gå och inte tvärtom. Det kan absolut vara en indikation på någonting. Att se, oj, här har det verkligen dragit iväg. De här kostnadslagen sticker ordentligt, så det måste jag ha koll på. Men inte rent som ett underlag. Det handlar också om att se till att man faktiskt täcker de kostnader som företaget har, att det blir en vinst. Så. Det låter kanske självklart för många, men det tål att upprepas. Det händer ganska mycket, framförallt nu på kort tid, i både omvärld och närområde, men logistikupplägg förändras. Det påverkar din kostnadsbild. Det påverkar också din grundkalkyl, och det kommer inte ett index kunna ta hänsin till. Några viktiga delar också att veta om T08-serierna, alltså viktigt att veta om typ transportserierna. Det är ju bland annat det som vi redan har pratat om, som det kommer en fråga här från Johan om AdBlue. Det är någonting som ingår i grundkalkylen när man gör lämnar ett anbud. Det finns ju nu också ett eget kostnadsslag, så det går att följa och faktiskt tilläggsfakturera för det om man vill och kan. Det är inte alltid så lätt att få igenom det till kund, men i och med att vi faktiskt följer det kostnadsslaget så har ni definitivt underlag på att visa att så här mycket har AdBlue ökat under sen vi började mäta det. Och en annan vanlig fråga som inte alltid är helt lätt att förklara, men som jag ändå tänker ge mig in på ett försök, är ja, men just det här med nya fordon och sånt som man måste ha för uppdraget. Och det, att köpa eller att veta vilka bilar som ska ingå i ett kommande avtal, det är någonting som man måste ha koll på när man går in i avtalet. Jag har två nya bilar och jag vet att jag behöver byta den bilen under avtalsperioden. Ja, men då ska ju det på ett eller annat sätt kanske då ingå i det kalkylerade priset man har under den perioden. Så att rent på ersättning för nya bilar enligt index, ja, men det är inte riktigt så det är uppbyggt. Däremot så mäter vi ju chassiprisernas utveckling i kostnadsslaget avskrivningar. Så det vill jag ändå att ni har med, att det mäts, men inte kanske på det sättet att man hela tiden kan få ersättning för att köpa nya bilar. Och har ni följdfrågor eller funderingar kring just den delen så får ni väl ta det. Men det är så det mäts i alla fall. Sen kommer det här tillbaka till det du nämnde om löneglidning. Du kan väl förklara lite grann om hur ja, men, det egentligen ja, men precis. Funkar. Alltså, löneglidning är ju liksom som allt, alltså det är en kostnadsdrivare då. Och inte en kostnad, man säger. När SCB mäter saker så har ju vi sagt vad kostar. Och då i det här fallet så är det vad kostar lön. Så. Sen om det händer någonting annat på liksom, vad ska man säga, utbud efterfrågan eller så. Och dessutom i antal timmar som man arbetar. Det är liksom ingenting som SCB går och mäter liksom. Utan här har man ju pekat på liksom kollektivavtalslönen. Det är den som mäts. Alltså så.
Så att det är viktigt att ta med sig. Alltså jag vet, till exempel så var det ju under corona så var det mycket övertidstimmar som man fick ta ut med hemkarantän och grejer. Det var dyrt helt enkelt, men det var ingenting som index fångade upp liksom. Det är en kostnadsdrivare då, inte en kostnad som sådan. Sådan. Och sen är det alltid svårt att mäta lagar och regler. Det är klart det mäts i efterhand när det påverkar andra kostnadsslag, men det finns inget unikt kostnadsslag för att mäta det. Och lite samma sak, har man någon lokal någonstans, visst det ingår till viss del i kostnadsslaget administration, men det är ju sånt som kan påverka er affär också. Man kanske ansvarar för ett lager eller vad det nu kan vara. Ja, precis. Lokaler i det här fallet, alltså det är ju kontorslokalen. Så ja. Det har ju varit en del frågor kopplade till folk som har lager, alltså kyllager inte minst då. Där vissa kunder kanske tycker att ja, men det är ju en del i transporten och transportindexet då. Men så är det ju såklart inte. Vi mäter inte på det, utan det är transporttjänsten. Sen tilläggstjänsten, lagerföring, ja det är ju något annat då. Men det är ju inget. Det kan vi också säga, det mäter vi inte. Så. Nej. Just det. Och det här var du tidigare med att säga också. Det finns ju inget kostnadsslag som heter vinst. Det är ju affärsrelationen mellan köpare och säljare. Och vinst är ju framförallt inget som vi som branschorganisation ska ha en del i. Utan det handlar om kostnadsutveckling på utpekade kostnadsslag egentligen. Johan, bryta in lite grann. Det kommer en fråga från Johan Samuelsson igen. Vi ska se här. Det kommer ytterligare en fråga. Förstår inte resonemanget kring nyinvestering? Antingen täcks väl löpande prisökningar, chassi, fordon in, eller gör det väl inte det? Det som mäts är alltså avskrivningar, det kostnadslaget, det mäter och följer prisutvecklingen eller kostnadsutvecklingen på chassin. Det är det den gör. Jag vet inte om man kan säga det på ett annat sätt, men ja, det är. Vi följer den kostnadsutvecklingen via chassipriset. Det missförståndet har kanske ibland varit att den är ännu mer specifik kring just detaljerade fordonsmodeller. Eller vad säger du, Frans? Alltså det mäter ju kostnadsutvecklingen absolut på chassi och någon släp och sådär. Så det gör den, men det vi försöker få sagt är att det har ju inte riktigt följt utvecklingen av bland annat vissa chassin då, eller vissa fordonsekipagetyper och sådär som har blivit mycket dyrare. Jag tror det är nog klokt att göra som Johan säger, att man ändå räknar med att ska man göra nyinvesteringar under avtalsperioden, att man då tar höjd för det helt enkelt, att det ska vara just nyinvesteringar då i priset, om man säger. Det är ett av de kostnadslagen som vi håller på att se över, som vi tycker vi är inte så nöjda med det kanske som vi hade hoppats, om man ska vara ärlig. Och det beror också på syftet med kostnadslaget. Alltså är syftet att liksom behålla det som en andel av någonting som relaterar till, ja men då funkar det helt okej. Syftar det till att följa liksom ett väldigt aktuellt pris av nya lastbilar hela tiden, det kanske inte heller är det man ska göra. Sådär. Så att, lite av en diskussionspunkt hos oss och ser över bland annat det då, kostnadsslaget. Johan Samuelsson. Ja, jag tänker väl om jag flikar in. Vi har mycket frågor från Småland. Vi hänger inte riktigt med här. Ja, det är bra. Vad heter det? Jo, jag tycker ni hänger med. Det visar ju på att ni gör det.
Engagerade. Ja, det låter bättre. Mm. Ja. Mm. Vad heter det? Jo, jag tänker alltså den viktiga är ju att någonstans vill vi ju, precis som ni beskrivit, alltså ligga live hela tiden. Så oavsett vi gör en investering idag för ett nytt avtal eller avtalet har löpt i 2 år och så gör vi en ny investering då av något skäl, så vill vi ju alltid ligga up to date, ja, korrekta i indexserierna för att gå till kunden och säga nu ska vi köpa en ny bil. Ja, det finns inte riktigt i de sammanhangen vi jobbar. Nej, jag förstår det. Och det är väl det som... Går det då, förlåt, går det tolka att om man jobbar med fordon som någonstans motsvarar ett snitt i branschen vad gäller kostnadsökningar, säg standard skåpbil, och det, alltså om det motsvarar snittet, där man då uppdaterar det här korrekt, nya bilar, jämfört med om man jobbar med specialtransporter, kranbilar som kanske är en mindre del, där det varit en större kostnadsutveckling än snittet exempelvis, att då behöver man uppdatera det, eller hur ska man tolka det? Ja, ungefär så. Ja, men det var en bra... Alltså, bra beskrivning av där det kan skilja sig, absolut. Mm. Ja, för det viktiga är ju att veta att är vi med eller är vi inte med, att gå till kunden och säga vi är med lite halvt så vi får med till viss del men vi skulle vilja justera lite. Ja, det behöver vara mer svartvitt för att ha en tydlighet i det. Mm. Ja, överlag kan man väl säga att det är inget bra att gå till kunden och säga att nu har index ökat så här mycket. Utan det är just era grundkalkyler som är de viktiga här. Det är A och O, grundkalkylerna. Mm. Ja, jag tror också det är klokt att ha det liksom synsättet på. Ja, men ni har uppenbarligen liksom förstått vad våra kostnadsslag gör. Ja, de mäter ganska så grovt egentligen. Liksom, och inte allt. Det är inte en timmerbil vi tittar på. Utan det är liksom chassi och någon form av släp och sådär och så som faktiskt med. Så att man kan ju argumentera för att det här är ett grövre snitt av en väldigt bred bransch och vi håller på med en lite smalare gren där kostnaderna är annorlunda då. Så att det kan man ha med sig i en sån diskussion. Inputen man använder alltså från rena fordonsleverantörer, säg Scania, Volvo exempelvis, alltså är det den inputen man använder på rena chassi eller jobbar man även med påbyggare av alla dess slag? Nej, det är framförallt den väger tyngst. Så chassipriserna väger tyngst. Sen finns det, så det finns någon form av påbyggnad där. Men väldigt standard. Alltså så är det som mäts. Så att det är inte av olika slag egentligen. Så. Ja, då är jag med. Så att det är därför den blir så pass grov. Den hänger med hyfsat och utgör en andel. Men att man inte kan gå in i ett avtal och liksom tro att man får igen sitt specialbygge, eller special, men ja, du fattar, efter 3 år. Sådär. Så att det man kan göra är att jämföra, kolla på det kostnadsslaget och se hur mycket har det gått upp under den här perioden och hur mycket har det skilt liksom på den typen av fordon som jag har då, så att säga. Om det finns någon skillnad däremellan. Så kan ju det vara en vettig liksom, sak att argumentera för. Mm. Så. Jag förstår. Ja, men det var det skulle bara komplettera. Den är oftast svårast att förklara och just därför är anledningen att ta upp den i ett sånt här forum också. För vi ser att det är bra att föra en diskussion och vi uppskattar verkligen att få både feedback och input. Det tror jag är bra för alla att höra. Så att, tack för den frågan. Mm. Då har vi ytterligare en fråga från Dan Olsson. Vi efterlyser ett typtransportindex för tungtransporter. Vet inte om dragbilsindex är lämpligt eller om det bara gäller godstrailers. Precis, det där är ju alltså, det är ju som Annika har pratat om egentligen en fördelning snarare om kostnadsandelarna som man tittar på. Tipset är att göra kalkylen. Titta på kostnadsandelarna, hur de förhåller sig och se om du hittar något index som ligger närmst där. Helt enkelt. Precis. Det är ju räkna och jämföra. Mm.
Ja, så det är, men... alltså så här, det finns ju inte som att det bara gäller godstrailers eller någonting sånt, utan det finns en kalkyl bakom alla de här, alltså varsin kalkyl bakom en typ transportserie. Man säger, man försöker på något sätt i grova drag beskriva ett transportarbete, en transporttjänst. Men det är ju också just bara fördelningen mellan då, ska jag säga, kostnaderna, de här olika kostnadslagen som utgör ett typ transportserie. Så att namnet spelar egentligen ingen roll. Det finns ingen specifik, liksom någonting som i hänsyn har tagit specifikt till ett typ transportserie. Och de har en hög bränsleförbrukning, skriver du där då också. Och då får man egentligen titta på de som kanske har bland de högsta. Och då är det väl är det dragbil, kan kolla på skogsbil kanske. Kika på de där och se om ni hittar någonting som ligger nära. Mm. Så. Om ni ska ha en transportserie då. Ja, för det är just det. Typ transportserien är en jättebra viktig guide för användaren, men andelarna är ju det som är, det är byggt ifrån andelar, så det är det som också är viktigast för er att använda. Men vi kan försöka ta oss vidare så att vi kommer tillbaka till frågor och sånt på slutet också, om det inte var någon fler i chatten nu. Nej, bara kort, det här har Annika också nämnt, det är inget snitt när vi pratar index. Det är inget vad ska man säga, det är ett stickprov, de mätningar som SCB gör på kostnadsslagen. Och det är väl rätt vanligt att man vill ha, ja, men man vill ha årssnittet, kan någon ringa in och fråga. Men det är ju så att vill man ha förändringen för ett år, så handlar det om att läsa av från till exempel december 2020 till december 2021. Då får man utvecklingen under den perioden. Men det är ingen snittutveckling under det året eller ett årsindex, om man säger så. Och det får vi ju fram lite frågor om. Och bara för att förtydliga det, om exempel blir det inte 13 månader även om man mäter december två gånger. För det är så man mäter vad har hänt med kostnadsutvecklingen under ett år. 12 förändringar kan man säga. Precis, 12 förändringar. Mm. Det här har vi också pratat lite grann om, men det kan ju vara bra att återkomma till det här med att inte indexjustera med 100%, för att ni som, vad säger man, utförare förväntas att effektivisera någonting i uppdraget. Men det är ju inte så lätt alltid att bara effektivisera, för det är ju förmodligen avtal som man har haft ett tag, och bara att driva ett åkeri innebär ju också att man har ju gjort allt som bara går för att hålla nere sina kostnader och hålla upp i sin effektivisering som möjligt. Och det tål verkligen att upprepas till både köpare och säljare att det här är för att behålla balansen. Det är för att behålla det man var överens om, och då måste man indexjustera med 100% om man vill behålla den balansen som man hade när man var överens. Allt annat innebär egentligen att man får relativt sett lägre ersättning för sina kostnadsökningar desto längre avtalet går. Effektiviseringen, absolut, det kan man göra i logistikupplägg och sånt där. Men då är man tillbaka på det Frans pratade om, en kostnadsdrivare. Har ni något att komplettera med här, Annika eller Frans? Andra, ja, det jag tänker, föreställningar? Ja, förtydliga då det här med effektivisering då, att det är ju verkligen så att som åkare, alltså hur ska man kunna effektivisera? Det är precis som du säger, Johan, att till viss del om man har haft avtal en längre period och så vidare. Men ändå de facto så är det ju så. Man kan inte lasta hur mycket som helst. Alltså vi har så mycket lagar och regler i våran bransch. Det är axeltryck och totalvikt och så vidare och längd och... Alltså det finns en begränsning för hur mycket man kan få med. Man får inte köra hur fort man vill. Där har vi hastighetsbegränsningar, alltså det är lagar och regler. Vi får inte köra hur mycket vi vill. Det är kör- och vilotidslagen, vägarbetstidslagen. Alltså det är svårt att effektivisera den här verksamheten. Det där kan nog säkert funka i många andra branscher.
Men just i våran bransch så är det väldigt svårt. Det är kunden som har potentialen att kunna effektivisera genom sina logistikupplägg och se till att bilarna alltid är fullastade, att det är ett flöde, inga väntetider och så vidare. Då. Det är svårt för åkaren att göra det. Mm, verkligen. Ja, men det vi mäter är kostnader. Återigen, det som mäts är kostnader. Och kan man göra effektiviseringar på kostnaderna? Alltså vi pratar ju bokstavligt talat, kan ni sänka ert inpris på däck? Kan ni sänka ert dieselpris? Alltså förstår ni? Det är liksom kostnaderna som index reglerar, inte kostnadsdrivarna. Vill man göra rationaliseringar i avtalet, ja men då är mitt förslag att man pekar ut då de rationaliseringar som ska göras. Att sätta en sån här 0,8-effekt på det hela, att det ska bara regleras till 80%. Det är ett väldigt konstigt resonemang när vi pratar just kostnader. Så, för det är liksom ingenting att göra åt det. Helt enkelt. Och det är inte därför vi har ett index. Men alltså, det är för att klä er kanske med ett resonemang. Att ta med er till kunden. Om det är så att ni sitter i sån galenskap. Där man pratar om sånt. Men du Frans, nu har vi pratat om vad som inte ingår. Så kan inte du bara snabbt visa lite på plattformen hur det ser ut, bara för de som inte har sett det förut. För ni som har sett det så är det en självklarhet, men det är kanske inte alla som har varit inne på transportindex.se och sett hur det faktiskt funkar. Ja men precis, ja, men så här, hur funkar det faktiskt? Ja, men, vi har ju transportindex.se, här har ni SO-index, här finns då lite smått och gott. Och det som vi pratar om är ju de här typ transportserierna. Som Annika sa, här väljer man och så. Och här kommer vi då ha en LBG-knapp. Ett valbarhet för det också, precis som HBO är då. Sådär. Så att det är inga större konstigheter. Det finns kostnadslagen. Det är det vi pratar om då. De kan man också se utvecklingen utav. Så. Man kan kolla på detaljer på ett kostnadslag. Vill man till exempel kolla då på avskrivning som vi pratar om här och se stämmer det här överens med för två år sedan till exempel då att de bilarna som vi köper nu, de ekipagen kan man säga, är nästan 13% dyrare eller mer eller mindre. Där finns lite, så det finns en del man kan hämta både argument och lite liksom ja, information som är nyttig att ha med sig. Vill man göra såna här fina grafer som jag visade, jag gillar grafer va, så kan man göra det här och lägga en ändra sammanviktade serier eller titta då på kostnadslagen så här. Och så får man ner en Excel där det då kommer, ja det kommer upp den här grafen som man har kikat på. Det är också ett bra sätt att visa på för kunder eller liknande, ja, hur ser det ut att visualisera en förändring så. Och vill man visualisera att saker och ting har blivit mycket dyrare så är det enkelt just nu. För det går fan spikrakt upp under ett helt år. Så, att, så där finns det lite då att hämta. Ja, men jag är nöjd med det. Transportindex.se. In och kika. Och det finns mycket att hämta då på frågor och svar. Ska sägas då också. Där man kan få lite information. Om det är så att man undrar över något. Bra. Ska vi öppna upp för liksom så här... Ska vi stänga av inspelningen och köra liksom en allmän frågestund för de som inte vill vara med där? Lite sånt. Ja, jag tänkte precis likadant så att jag stänger av inspelningen här och nu.